I do mean I mean that. Look up your wrist mot min längtan. Och jag reser än idag. Ja, vi träffades på kaféer och barer. Människor av alla slag. Vi kom från olika delar av världen. Alla har någonting att ge. Vi men fick oss ändå att förstå stunderna i livet vi hade upplevt och kanske aldrig får. Vi målade bilder för varandra. Säg när du föddes. Hur var det då? Jag skrattade och svarade. Jag var så ung. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Men jag är uppväxt i en landsby där alla känner varann. Och som en stor familj. Jag tog mina minnen och kom jag. Jag reste mot min längtan och jag reser.